Jag ska bestämma sinus V och cosinus V och svara exakt för den här. Och jag kan börja med då sinus för vinkeln V. Det är då motstående katet som är 8. Dividerat med hypotenusan som är 10. 8 genom 10. Det här kan jag förenkla. Jag kan ta och dividera eh, talet 8 med 2 och talet 10 med 2. Så får jag att sinus, vinkeln v, är detsamma som fyra femtedelar. Sådär. Och sen gör jag samma sak för cosinus. Cosinus för vinkeln är detsamma som närliggande kateten som är 6. Delat med hypotenusan som är 10. Så jag får då att cosinus för v är lika med delar både täljare och nämnare med 2. Så får jag Tre stycken femtedelar. Så svar. Cosinus för v är lika med eh, tre femtedelar. Eh, vi ska se. Eh, trycker sådär. Tre femtedelar. Och sinus för v är, är fyra femtedelar. Sådär.